Hamza på podden Heltidsproffs. Ni vet hur jag gör det, jag bara kör rakt på sak. Idag kör vi rakt på sak med ingen mindre än dagens gäst, Henok Goitom. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack för att du ville ställa upp. Inga problem. Du har precis kommit från träningen. Precis. Det är skönt att prata med, med bättre människor. Det var tio sekunder, du jag vet. Jag på. Tack. <laughs> Tack så jättemycket. 36 år gammal, från Husby, representerar AIK för tillfället. Hur känns det att ett lag i ens egen stad? Man måste nog gå lite tillbaka i, i tiden och se hur AIK var format på till exempel 90-talet. Um, det fanns inte så många som, som oss. Sen så uh, Med tiden har det kommit och sen så fick man vara lagkapten och sen direkt var vi SM-guld med ganska många spelare från, från Stockholm. Så, uh, på ett sätt det känns det som att AIK representerar alla människor i Stockholm. Och på det sättet så uh, är man extra stolt. Damn, han gav mig en lavet med det svaret. Eh, podden går ut på väldigt enkla grejer egentligen. Mm -hmm. Jag förklarar lite innan till dig att det är några lappar med olika ämnen. Eh, antingen så är vi spontana och bara lägger dem schmack så drar du ett kort och så snackar vi om det ämne som dyker upp. Eller så vänder vi så kan du se vad ämnen är. Jag tror det är roligare med lite spontant. Okay, så, att, då är det bara så, här. så nu du kan landa hur som, var som helst. helst. Var som helst kan landa nu. Ska vi se vad det står här då. Amatör till proffs. När tror du det steget enligt dig? Rent kontraktsmässigt eller tankemässigt? Olika. Vi kan börja tankemässigt, för sen gå över till kontraktsmässigt. Jag har väl tagit fotboll lite som en klackspark. Jag spelade fotboll för att det var roligt när jag var, när jag var yngre. Och på ett sätt allvarligt, för att jag, spelade, jag tränade med fotbollslag och sen direkt efter det var det på gården och, och spela fotboll. Så på ett sätt så tränar man ju fotboll, men inte tankemässigt, utan man tänkte att äh, det var roligt. Man, mm. man är med, med, med grabbarna i, i, i samma, samma förort. Um, och på den tiden så hade vi inte telefon, uh, telefonen som idag. Så vi gjorde det ganska enkelt. Planen hette trean, klockan sex. Mm. Det fanns ingen uh, tidigare, efter, utan klockan sex. Så vi var där klockan sex varje dag och spelade. Enda gången man inte gjorde det, det var antingen om du hade match med, med ditt egna lag eller din morsa sa att det var dags för middag. Det är de här mm. två sakerna. Eller den tredje, Någon mm. tog hem bollen. <laughs> Vad var er signal att det var dags att gå hem? Vi hade en signal alltid, när lampan tändes. Lampan, ja, men då vet, var det Kuta hem! Det, eller att någon tog hem bollen. De för Det var tog... alltid en som hade hand om bollen. Mm. Och man var, att extra, var lite extra försiktig med honom. För Man fick till att få honom att känna sig dålig. För då, då tar han tar bollen, och sen åker han hem och sen har vi ingenting. Mm. Um, så, uh, fotboll har bara varit som en, som en klackspark. Med det sagt, det betyder inte att jag. Gick ut på gatan, för jag visste ingenting annat än bara fotboll. Mm. Men sen runt när jag var 15-16 började jag gå upp till, till A-laget och fick mm. A-lagskontrakt i, i Essinge, som det hette på den tiden. Då började det kännas lite proffsaktigt. Man började mm. tänka på lite det här med kosten, sömn. Runt 16-årsåldern började du känna det? Ja, och det var också då... Jag hade en kompisar i, i, i juniorlaget. Men när du går till A-laget är inte många som följer efter. Mm. Så Då måste du ta ett steg. att okay, Nu det här sociala mer eller mindre. försvinner. Eh, och då är det så, okay, Vad vill jag göra nu? Vill jag gå med mina kompisar? Men jag har andra mål. Mm. Och just där började tänker på riktigt. Vilket val tror du? Vad sa du? Vilket, vilket var tror du där och då? Var det uppenbart att du skulle släppa dina kompisar och ja, satsa? Ja, ja, det var, ja, man hade för, för stor kärlek till fotboll och mm. sen så hade jag också min pappa som han har spelat basket tidigare, spelat fotboll tidigare. Han vet om hur man ska tänka när man är i den åldern. Så att vi hade en stig som jag följde och sen så fort jag gick ifrån den här stigen på något sätt, mm. han tog han tillbaka mig. Och, och säger, vet, även fotboll, skolan ville han att jag skulle satsa på. Så Det um, fanns frihet, men så fort man började gå ur den här stigen... Mm. Vet, och vid den åldern det är väldigt svårt att veta vilka beslut som är, som är bra. Man har, bara valt, man har bara levt i vad är det, 14, 15, 16 år. Exakt. Men på den tiden har min pappa, som är, vad kunde varit ungefär 35, 40 års mm. åldern, som har levt ganska länge. Så han vet ju. Han vet vilka som har misslyckats. Han vet vilka som har lyckats. Han har Så sett att, mönstren? Liksom. Han har sett mönstren, precis. Och Det är därför man också säger att de unga ska alltid prata med de äldre. För de vet. Både de som har lyckats, men också de som har misslyckats. Man kan alltid, man kan alltid lära sig av de som har misslyckats också. Vi kommer att gå tillbaka För när man tar till proffs, men du sa att unga borde lyssna och de äldre. Eh, nu är du den äldre, nu är du din pappas ålder. Hur känner att de unga approachar dig? Och hur approachar de dig? Jag har en, eh, en filosofi att om en ung spelare vill ha hjälp, jag finns där. Men om en ung spelare inte vill ha hjälp, han känner att han kan allting, man kan inte tvinga honom. Eh, för nästan... att det är nästan det blir till mer värre när du mm. liksom försöker få någon att förstå att men gör inte det här, gör inte det för Han kommer ändå inte lyssna på dig. Så I slutändan det handlar det om mottagaren. Hur, hur pass mottaglig han är och vilken ödmjukhet han har. Mm. Så Den som vill bli hjälpt, inga problem. Den som inte vill bli hjälpt kanske får hjälp på någon annanstans. Det är inte så att jag hjälper alla. utan Jag tror att alla känner att de har någon som de kan hjälpas av. Så att, man ska nog inte leka Jesus som man jag kan frälsa alla. utan Man hjälper de som vill bli hjälpta. Hur är det då, Hur är det klimatet i dag? Ber folk dig om hjälp? Ja, det finns många som, som vill ha hjälp. Och sen tror jag så här, att de vill ju fråga om mer hjälp. Om första rådet är ett bra råd som sen de får en aha-upplevelse, mm. då, då fortsätter det bara. och Då bara söks, söks de in. Liksom. Och vissa känner att de inte vill ha hjälp. och Det är fine det också. Men Vem är den personen för dig när du var yngre? Och Det här är också det, klimatet är förändrat nu. Mm. Um, om du kollar i allsvenskan, många spelare finns från förorten. Uh, många som har blivit äldre, många som har spelat ganska länge i allsvenskan. Och När de unga för från förorten kommer nu, de kan se upp till någon. När jag var yngre, vad hade jag såg upp till? Jag såg upp till George Weah som spelade i Milan. Börja uh, så att den som... vad till, bror! Vad yeah. <laughs> så att, um, så egentligen, um, den som egentligen rådde mig till saker och ting, det var min pappa. Mm. Uh, han hade koll på allting. Han var min tränare när jag var yngre. Han var med under hela liksom uppväxten med fotbollen. Så att mycket, mycket är på honom. Och Han visste också om vilka kompisar jag skulle välja. också. Han sa, att den här, vet du, var försiktig med den här. De här är bra människor. För i slutändan, visst, man går ut med en uppfostran från föräldrarna, men när man går ut med sina kompisar, de kan påverka den också och eh, dina föräldrar. Om du ser till att ha stenkoll på vilka dina kompisar är, då kommer du se till att, att, att vara en bra människa. Men var du mottaglig för att låta dina föräldrar berätta? Ja, ah, ah, vi, ah, vi hade den approachen i, i familjen. Eh, det fanns liksom ingen, ingen kaxighet. Eh, man var väldigt... Eh, lite grann så här, oavsett om dina föräldrar har fel eller inte, de har alltid rätt. Mm. Det är liksom den, den respekten man hade för sina föräldrar. Sen ju äldre man blir, de förstår ju att man kan prata med vuxen till vuxen. Men i början, det är ju klart att vuxna och barn, man säger bara gör allt och allting och hoppas att de vill ens bästa. Vi kan gå tillbaka till amatör till proffs-tapken. Eh, Vasalund, rätta mig om jag har fel, mm. Vasalund till Udinese. Jag ska klara. Jag började i Interarhoj eh, och de slår ihop sig med, es med Essinge. mm. Och Essingen och introhoy tillsammans slår ihop med Vasalund. Så egentligen det är det en och samma förening som jag har varit i. Okay. Eh, och sen så, när jag var 18 då slogs Essinge och Vasalund ihop och båda två spelade i nuvarande division 1. Mm. Men i och med att båda lagen inte spela i samma serie Då valde de att Essinge ska tillhöra division 3 och Vasalund division 1. Jag vet inte hur reglerna är idag. men på den tiden du fick du inte göra mer än ett byte, en övergång på 12 månader. Okay. Så om jag skulle skriva över från, Ess från Essinge till Vasalund, då är det en övergång. Stopp. Då får jag inte gå till Udinese. Mm. Så uh, från april till uh, vad blir det, juli, då spelade jag division 3 fast jag skulle spela till division 1, men bara för att jag ska kunna gå till Indonesien under sommaren. Så den uppföljning fick man göra. Nu vill jag veta ännu mer. Hur gick den här karusellen? <laughs> så, um, tänk så första säsongen i januari mm. då ska jag börja och spela med division 1-laget. Men då fick vi reda på den här regeln. Då var det bara, okay, du, du måste spela division 3 om du ska gå till Indonesien under sommaren. Och vet, division 3 på den tiden Alltså på riktigt, det var, jag var uppe till sex på morgonen med grabbarna Så gick jag direkt till match och kunde göra två, tre mål för det mm. var så pass låg nivå. Eh, men som tur är Jag tog också studenten eh, juni, månaden efter. Eh, jag blev klar för Udinese. Och det här man kan prata om tur, men också det här med att... Ta Eller vara. Karma. Ja, men ta vara på, på tillfället. Jag, jag var med U19-landslaget eh, i jag tror jag mötte Portugal. Mm. Udinesescouterna var där och kollade på en annan spelare. De såg mig och tänkte, ah, vem är den här spelaren? Och så en månad senare så är jag klar för din resa. Så det jag menar är så här att Ibland man kan prata om tur hit och dit. Jag tror men... du på ödet? Ja, jag tror på ödet. Men samtidigt så man kan inte bara säga jag tror på ödet och sen så tar man inget ansvar. Utan någonstans finns det ett ansvar i Såklart. det här ödet. Såklart. Och Varje träning, varje träningsmatch, varje match som den får bara en minut på planen, det är alltid någon som tittar. Kanske inte tittar på dig det är alltid någon som tittar och gör det extra, extra bra. För Jag kommer ihåg jag såg Cristiano Ronaldos första match, Sporting. Mm. Lite för med hans match mot Manchester United. Mm. Jag var på provspel i Mallorca. Jag har ingen aning om vem Cristiano Ronaldo är. Jag ser den här första halvlek och tycker, vem är det här spelaren? Alltså, han gjorde så mycket kaos. Vad hände då? De gick på på planen, Manchester United spelar han. Alex Han måste vi köpa. Varför han gjorde det så mycket kaos? Men egentligen de var inte där för honom. De var där för att var en vara en träningsmatch. Tro på ödet, ja, men du måste också ta ansvar för, för dina handlingar. Nu är du i du är 18 år gammal. 18 år. Och eh, du nämnde George Weah, AC Milan. Jag dör för AC Milan. Så jag vill bara säga, innan vi går in på din resa i Udinese. Eh, ni som är här i bakgrunden, min broder här har gjort mål mot mina värsta rivaler. Därför är han en av mina favoriter, vill jag bara säga. Beskriv den känslan, att göra mål mot Inter. Snälla. Jag ska förklara en grej också för dig. Ja. Jag växte upp som Milan-fan också. Med vann Basten, Schulit, Rikard och hela det gänget. Så att När man får på in mot Inter, vi ligger under med 1-0. Jag var inte nervös, konstigt mm. nog. Utan med, mest för mig här. kommer ihåg att jag har väntat. Spelade Crespo inte då? Que, Minns du vem som var i truppen? Zlatan spelade ju Juventus då. Mm. Så jag vet inte om Crespo spelade i, i Inter eller inte. Okay. Eh, men eh, jag hade väntat ganska länge på min debut. Så pass länge att jag kände att jag förtjänade att spela tidigare. Så jag tror att jag var lite arg när jag kom in och kände att jag borde fått chansen tidigare. Mm. Vilket var bra, för då var man inte nervös. Men eh, chansen kom, så gjorde man 1-1 ett, i ett, ett, 91 eller vad det var. Så att, eh, Skönt. Det var, ja, men det var lite konstigt. för När man gick hem man förstod inte hur, riktigt hur stort det var. På den tiden jag hade mm. inte heller sociala medier. Det var, liksom, det var väldigt svårt att få nyheten till dig. Tidningar? Men sen när man såg sin telefon var det var 138 missade samtal, då var det stort. Då slog det in. Berätta, då, du kommer från Vasalund och Essingen och den blandningen och du fick gå från division 1, division 3 till Serie A-spel. Hur klarar sig din kropp fysiskt? att göra den? Ja, men Fysiskt var det helt okej. Okay. Mm. Alltså, ja, jag var inte superstark, men vet, jag hade tempo till kroppen. Jag hade smartness. Och just, som allt annat, oavsett om det är fotboll eller om det är jobb, när man kommer till nytt ställe så behöver man liksom tid för att anpassa sig. Det var det, det som behövdes, men sen så kanske så att steget kanske var för stort och då flyttade jag till, till Spanien. Mm. Uh, och, och Också för den anledningen att Spanien är annorlunda fotboll. Uh, för uh, I Spanien så är det mycket fler, mer, mer ytor, det är lite mer fram och tillbaka. Medan mm. i Italien, det är väldigt alltså på den tiden var mycket taktiskt, mycket defensivt. Så jag flyttade till Spanien och sen så var jag där i bara sju, åtta år. Mm. Så din sektion i Udinese... Två år. Två, år. Två år, men det var inte så mycket speltid. Inte så mycket speltid. La Liga, jag har mitt lilla facit här. Rätta om jag har fel, en gång, 109 matcher. Kan vara. Jag inte koll på, ja. Det var fyra, fem klubbar där. Så att det... Vilken klubb kände du att du landade mest i? Men I det och var det, ju, det var ju bra flera anledningar. Det var både att man fick spela eh, mycket, det det. Eh, massa mål, men också att mm. lagkompisarna. Det var, vi var verkligen som ett, som ett lag. Vi gick överallt, vart vi skulle gå. till Sen så, Med andra klubbar det var det mycket mer att alla ville ta din, din plats. Och Du, vet, du måste vässa gångerna och säga, att tyvärr var det spelar ingen roll. Om du tar min plats, jag ska ta din plats. Så det var mycket sånt. Och mycket mer att man fick låta sina vänner från Sverige komma ner och besöka en. För man hängde inte så mycket med, med dem i laget. För att det, det blir lite avundsjuka. Folk är där för, ja men, för sin plats. Vad var vad folk ville jag göra? Liksom? För jag, en tidigare intervju fick jag att folk gick in för att skada sina egna kamrater. för att allt möjligt. Det är skada, det är inte passa, det är allt möjligt. Men i slutändan jag brukar jag säga att i den här världen, det är, antingen det blir du dödad eller du dödar det är dödad själv. Punkt slut. Och I slutändan det är de som du står till svars är dina, din familj och, och dina vänner. Allt annat, det är för mig, det är, det är brus. Mm. Uh, om du är mot mig, jag är mot dig. Är du inte det, det är fine. Det är, för mig det är inte, det är inte det livet går, upp, går ut på. Det är inte så enkelt som det, får det att låta, för Man måste ändå ha ett starkt psyke för att kunna ja, ja. få den insikten. Ah, ja, nej, nej. Det, är, ah, jag vet, det är bra att du säger det. för att, eh, Det kan låta enkelt när jag säger det, men eh, jag kan ta exempel som när jag var i Valladolid. Mm. Och jag, gjorde inte ganska, jag gjorde inte så många mål första halvan och eh, supporterna började bua. Började för mig, i mitt huvud, om du inte är med mig när jag är som, som sämst, mm. då vill jag absolut inte att du ska vara med när jag är som bäst. Så då börjar jag göra några mål. Och när jag gör två, tre, fyra mål i rad, då är det en journalist som frågar, tror du att buropen kommer omvandlas till applåder? Mm. Då sa jag så här, nej, nej, jag vill ha burop fram till maj. Till sista maj, till sista matchen. <laughs> för i slutändan, det här är som när någon har cancer. Det är då de man ser vem som är nära vänner, vem som inte är nära vänner. Men sen när jag mm. är fri från cancer, varför ska jag ha folk som kommer till mig? Så vad händer då? Varje hemmamatch var nästan som borta bortamatch för mig. Mm. Det är 25-28 000 som bara buar, men jag fortsätter göra mål. Så att, Efter en sån säsong, det är klart man blir stark i mentalt. Um, och, uh, jag tror att den säsongen formade mig efter, uh, som person efter det. Där, du fick det här ledarskapet? Inte så mycket ledarskap, mer psyket. Mm. Uh, det är väldigt lätt att folk säger så här, ja, vet du, jag bryr mig inte om vad folk säger. Bla bla bla, det här snacket man har framför folk. Mm. Men sen går man till sin säng och med sina egna tankar och tänker vet du, jag bryr mig faktiskt om vad folk säger. Mm. Men nu, vet man... man visar... Vad har du för till de människorna? För jag är en av dem. Vad så? Jag är en av dem som kan visa att jag inte bryr mig. Men jag går och lägger mig, min hjärna bara... Alltså, hela tiden. Vad har du för råd till mig? Så, så här. Jag ska ge dig ett prakt exempel på där du kommer säga... Aha. Eh, ja, lite aha. Mm. Um, om jag säger till dig, om du skänker pengar till någon som är fattig, är det här 50 bra? Är det 100 bra? Är, kan, finns, finns det något negativt som du skulle kunna säga med en sån gest? Nej. Okej. Okay. Men då gör du det. Sen någon kommer säga, varför gör inte du inte dubbelt? Eller någon kommer säga, varför ger du var inte du till den andra personen? Varför gör du till den personen? Mm. I slutändan, vare sig du tycker att det är 100 bra, någon kommer hitta något negativt. Och om du vet om det här, då allt annat det ingen roll vad du gör. Så I slutändan, vet du det så länge du omringar dig av nära vänner av din familj, så länge du är glad med det du gör, allt annat måste vara brus. För att i slutändan du kan inte tillfredsställa alla andra. och Varför ska du göra det? Alltså, av, av vilken anledning? Jag behöver inte någon annan kärlek. Noll kommentarer på den. Ja, men, det, och det, men så här. Det krävs egen träning. Att, jag brukar kalla det så att jag har två röster inom mig. Den är negativa är alltid den starkaste. Men jag ska se till att den positiva blir alltid starkare för varje dag som går. Och Det behövs träning med dig själv. Du tränar, du tränar, du tränar. Till slut du kommer du reagera mindre, mindre för saker och ting. Eh, så att Det är träning som behövs. Och det är inte så enkelt som, som jag får det låta nu. Men det är träning med dig själv. Och det är, och du måste också vara eh, hela tiden uppmärksam på att du är så. Är det en mognadsgrej också? Ju äldre man blir, desto mindre bara... Så här, desto så eh, alltså, mognad, alltså ålder, men också så här, hur många... Eh, Situationer har du varit med om också. Såklart. För att Du kan vara 30 och ha varit med om två situationer. Mm. Du kan vara 25 och ha varit med om 25 situationer. Mm. Så Situationer är det som gör en äldre. Man ska inte, när negativa tankar kommer, man ska inte försöka ta bort dem. Man ska försöka bearbeta dem. För När man gör det då blir man också starkare för varje gång såna här saker uppstår. Fridsbror. Ska vi dra något på drag på den här. Va? Ska vi säga en till? Då. Ska ta lite snabbare? Eh, pengar, deals. Jag vet inte vad, vad din fråga skulle vara om den. Vad sa du? Vad blir frågan på den? Det blir... Eh, jag vill veta om deals som sprack. Uh, sprack är väl kanske fel ord. Så mer att jag inte valde det. Okej. Okay. Uh, innan jag kom till AIK så hade jag uh, deals för, för att vara kvar i spanska högsta ligan till Zeppel. Uh, men där för mig, jag kallar det inte för sprack, för Jag jag valde att inte, att inte ta det. För att jag ville, Efter tio år utomlands så valde jag att komma tillbaka till, eller komma till AIK. Uh, för att liksom vara, i, vara i Sverige och var i Stockholm. Och så, där. så där är ingenting som, som spricker. Mm. Uh, det är väl mest det jag kan känna så här, bara så här uppe, uppe i huvudet. Uh, sen har det funnits när jag lämnade AIK 2015. Har varit deals överallt. Uh, men det är ingenting som jag liksom tänker på. Utan jag mm. säger, vet du, blir, det, blir det inte av, så blir det inte av. Blir det av, så blir det inte av. För mig det är det liksom samma. Sen så gick jag till, till San Jose sen, Och sen efter det så gick jag till Getafe. Så att, um, hade jag förmodligen tagit några deals på den tiden då hade jag aldrig fått spela La Liga igen mm. när jag var blir det, 31 år. så att uh, När en dörr stängs och en annan dörr öppnar. Hur mycket påverkar pengar än i ens beslut? Det är kärleken Det liksom. beror på vart man är också, mm. i, i sitt liv. Är man 20, är man 30? Jag menar, om jag är 31 och får en treårsdeal i, i Dubai, det är ganska svårt att säga nej. Mm. Men däremot om jag är 31 och spelar i Inter, eller om jag spelar Juventus eller Milan ganska enkelt att säga nej till Dubai. Så att Det beror på lite på vart, vart man står. Någonstans. Och I slutändan det är det upp till var och en. Alltså, vem är jag som ska säga till någon annan gör det inte si, gör det inte så? Men vad gjorde du själv? Vad, vad prioriterade du själv? I vilken ålder? För det du är kan... jätteviktigt. Säg innan du kom tillbaka till AIK, senaste sessionen. Då var du... Andra, andra sessionen i AIK menar du? Mm. Ja, då kom jag tillbaka till AIK för jag kände att jag ville spela i AIK. Mm. Uh, och det är inte så att det är stora pengar i, i AIK till exempel. Men det är den situationen. Men sen så när jag var i, i, uh, i La Liga, så Det finns ju klubbar som erbjuder och man tänker, så här, okay, vilken är bäst? Man ser att det finns mer pengar på en annan klubb och man märker att ja, det är ungefär likvärdigt. Då är det klart man går kanske efter pengarna. Så att det, mm. det beror på lite grann situation. Det, det är svårt att säga att man går efter pengar eller man går efter kärlek efter fotboll. Hur tycker du att eh, värderingar av spelare idag är? Är de, är de fair eller har man bara svävat iväg? om alltså, man tittar på... Om man kollar på liksom det här vi snackar om, säg tidigt 2000-tal. Där liksom de, alltså Vi snackar om top, top någon värld, kanske, var det, ja, men Innan det till och med, mm. så var det liksom på kanske 300 miljoner, övergång. Och du kollar på Neymar var det 2,4 miljarder? Nåt sånt där. Alltså det, men samtidigt så allt blir bara dyrare. Alltså inte bara fotbollen. Alltså, bara kolla nu, villorna blir dyra. Alltså allt blir dyrare, så i slutändan allt bara hänger ihop. så att Om det blir billigare, då kommer allt annat bli billigare. Så att för mig det är så här, det sak liksom Bra, du fick ändå många, många svar om pengar och kontrakt. Nästa kort. Nästa. Barndom. Vi bröder lite, väl med, med dina föräldrar och så. här, Men vi går in på de kulturella aspekterna. Du är eritrean. Mm -hmm. ehm, är du född i Sverige? Född i Sverige. Jag antar att föräldrarnas uppfostran de var den bästa av båda världarna. Uh, jag tror att de gav mig den eritreanska uppfostran men sen blev jag uh, lite påverkad av svenska samhället. Uh. Hur är den uppfostran? Nej, uppfostran? det är, klart den, är uh, den är väl hård. Alltså inte, uh, hård kan jag inte säga, för det, jag hade ändå en lycklig barndom. Uh, disciplinerad? Väldigt disciplinerad. Uh, det var väldigt viktigt att... När man lämnar hushållet så är du en spegelbild av uppfostran som du får hemifrån. Så att När man var med sina kompisar, man hade, man hade ens föräldrar i tanken. Liksom. Mm. Och det värsta jag kommer ihåg, jag, kommer ihåg när jag var yngre, det värsta som fanns det är när man gick till de här kartsamtalen med, i, i, i skolan. Mm. Och Läraren ska berätta, den riktiga dig från, från skolan, den där promenaden hem till... Alltså, jag kommer få kaos hemma. <laughs> men sen händer det hände någonting efter när man är åtta, nio år. Föräldrarna börjar känna att så här, du börjar bli äldre. Då var det mer samtal. Och, och du vet, mina föräldrar krigade med jobb, men du vet, jag fick alltid pengar när jag ville ha det. Det var aldrig liksom nej, du får inte det det här, här, du får inte inte si, vi har råd med det här, det spelar ingen roll. Sen tror jag att mina föräldrar är lite grann som smink. att om vi kanske inte hade dem i vissa saker, de sa inte det. Det var så här, du ska bara ha det du vill ha, mm. inga problem. Liksom. Sen, mycket så här. tänka på familjen. Um, det är så enkla grej som det om du ska köpa en dyr vinterjacka. Jag själv bör, började tänka, är det här värt mina föräldrar? Pengar hit och jag dit. Nej, vet du, jag tar inte den för 5 000, jag tar den för 2000. Mm. Mycket så, tänka. Så att, uh, uh, Bra uppfostran. Barndomen i Husby då? Vad sa du? Jag, jag, jag bodde i första tio åren i tjänsta, sen jag flyttade jag till Hässelby i två år och sen efter det så Husby från jag var 13 till vad blir, 18. Så att jag har ju bott i de här ställena, inte i semi-vuxen ålder. Mm. Jag, jag tror att man formas efter gymnasiet, där man måste liksom ut på arbetslivet. Vissa kanske inte får jobb, vad gör man då? Och jag fick aldrig känna på det, där, för att jag blev proffs direkt efter när jag tog studenten. Mm. Så att det var ju skola, fotboll, eh, gå hem och göra läxor, spela fotboll på gården. Sen, sen blev man proffs. Jag har liksom aldrig, aldrig sett se de där utmaningarna som det kan finnas i, i förorten från de som är från 20 kanske, till kanske 25 års åldern Den har någon annan bättre bild än vad jag har. Vet? Men jag kan alltid fråga folk, om jag har aldrig upplevt det själv en förutfattad fördom folk har, att du har haft den bakgrunden? Att jag har haft den, eller? Mm. Eh, kan, kan vara, jag vet, jag vet inte. Men eh, jag har alltid sagt att eh, jag har aldrig gått igenom de där svåra perioderna. För att eh, som sagt, Jag tog studenten och sen direkt efter var det ju fotbollspros och bra lön. Och, ja, eh, och allt vad det kommer med fotbollen. Så att, eh, men däremot har jag liksom kusiner och så som har växt upp där. Uh, och kan fråga dem, men aldrig liksom att uh, jag har fått se liksom, uh, de utmaningar som finns, som jag vet finns. Uh, men de måste jag fråga någon andra. Jag försvinner på en, en ny lapp nu då. Vad ska så jag vill bli här då? 10 000 timmar? Träning? Träning. Jag vet att typiskt typiskt ut om träningspass som han hatar. Men som du vet om att du måste göra för att bli bättre. Hur såg en sån träning ut? Nu menar du, eller förut? Allmänt, du, ett träningspass som du bara fruktade, men du visste det här är bra för mig. Äh, löpa utan boll, det, fi, alltså det finns inget värre. Speciellt också när vi går på semester efter säsongen i, vad blir det, i slutet av november och sen är det sex veckors semester, mm. Bara av kanske två veckor där man gör ingenting, men sen är det fyra veckor då du ska ut och löpa. Det finns ingen värre. Alltså det är som att jag får eksem på hela kroppen. Alltså jag, jag hatar det. Alltså det är med hela mitt liv jag hatar det. Men jag har så pass starkt psyke. Att jag vet om att det här kommer att göra att jag kommer att sen få njuta sen när jag är på fotbollsplanen. Eller jag har ju sån kost. Där jag, jag äter ingen gluten, jag ingen mjölk, ingen, ingen socker, ingen rött kött. Så om du frågar mig är det här roligt, är det är det värsta som finns. Men jag tänker att jag maxar det sista jag har. Sen när jag är klar med fotbollen, och jag kommer att göra kaos. <laughs> Men vet... Det finns ett annat syfte. Mm. Och det, det är inte bara här, det är även på, på arbetsmarknaden. Uh, jag tror att folk som håller på med vissa jobb, de tänker vet du vad det här är tråkigt, men om man gör det här så finns det ett annat syfte som kommer ha roligare. Så, så länge du vet vad slutdestinationen är, då är man villig att göra hårda jobbet nu. Jag berörde lite det här med ledarskapsstil. Uh, jag blir Du måste bli en tränare. <laughs> det är det som är tanken. Så det är sanningen. Yeah. Hur utvecklades att Den är väldigt unik. Det är slum ja. du har hela tiden. Nej men jag, jag hade en förening där vi startade i division 7 för det här 2011. Jag startade med mina kusiner, och vänner och min pappa och vi gick hela vägen till division 3 fram tills att jag var tvungen att lämna för att jag, var, jag blev klar för, för mm. Och är det nånting, ett råd som jag kan ge till, till alla som vill vara tränare, det är att testa på att vara tränare i de här För att mm. Du måste vara så supertydlig i din kommunikation. Det har varit flera gånger, jag kommer åt en spelare, jag sa, hamna rätt sidan om bollen. För mig det är det mm. men Han sprang hela vägen till halva plan och bara ställde sig där. Mm. Jag, vad, vad gör du? Nej, men rätt sidan bollen. Så för honom det var det linje. Det var den här linjen. Och jag tänkte, okej, okay, vet du vad? Det är inte ditt fel. Nej. Det är mitt fel. Mm. Så nästa gång, jag måste lära mig. Så det, du blir supertydlig hela tiden och du får också testa på ledarskap fast i realtid. Mm. Det är inte det här du får en bok, du ska läsa boken. För att i division 7 och division 6, för det första folk betalar för att vara med. där. Exakt. Det är medlemsavgift. Exakt. Du har inget B-lag, så plötsligt är det 30 spelare men det är bara 11 som ska spela. De är där på sin fritid. Du kommer dit halv nio på kvällen, det är ganska många utmaningar. Såklart. Och um, Du gör massa fel i början, men sen sakta men säkert du skalar du av de här felen och det blir bara bättre och bättre. och bättre. Och det ja, i särklass, bästa råd jag kan ge till tränare det är att gå till de här lägre reduktionerna för att det är så, det är så många utmaningar där. Och klarar du av det där, då kan du klara av vad som helst. Men Var har du utvecklat din stil ifrån? Därifrån, från den tiden. Mm. Jag var där i fem år. Uh, gjorde massa fel, uh, men blev bättre för varje år som gick. Och även lyssna på andra människor. Ja, på den tiden så hade en, en, en kompis till mig som var tränare som var kanske i kanske tio år. Mm. Jag frågade honom om den här utmaningen, jag tänker si så. Han säger, Men, vet du, har du tänkt på det här? Aha, okej. Okay. Precis som det vi pratade om innan, att man ska alltid prata med någon som har, ut, som har utfört de, ja. här, de här sakerna tidigare. Så att, uh, Från den tiden så utvecklar man uh, en stor del. De man tittar 000 timmarna i träning, hur uh, tillämpar du det i dina träningar med, med de du tränar? Jag tänkte inte så mycket på att det skulle, att det skulle vara 10 000. Utan mm. jag tänkte mer på att, eh, lite grann så här, eh, Vi ser att du är med och det finns en annan som är med. Och Sen ska ni utföra samma, samma övning, men jag märker att du är lite före. Varför ska du göra 10 000 timmar som han? Utan mm. Det är ju bättre att du gör kanske 5 000. De andra, fem, ja, exakt, och andra mm. fem, då utvecklar på Så att Det är inte så mycket att lägga 10 000 timmar på, på vissa saker. Utan det är mer att. Jag tar det till en viss nivå. Märker jag att det är bättre än det, då ökar vi den nivån. och Alla ska få den nivån som passar dem bäst. Annars jag tror jag att man kastar bort mycket tid. När fick du kaptensbindeln? 2018. Så du har haft närmare tre år? Till det, och... Ja, exakt. tre år. 18, Vilket, nej, fjärde år nu. Fjärde året. 2021, ja. Ja. 18, 19, ja, 20, ja, exakt ah. exakt. Vilken press kommer du med, eller, ja, vilken press kommer du med att bära den Alltså... Jag, ska, jag, ska vara, jag är glad över att jag hade de här åren som jag hade eh, som tränare i de här lägerreduktionerna. för man kunde ta med sig det ledarskapet in i, i det där. Hade det inte funnits så tror jag att man hade kanske var lite stressad i början för att komma in i det och så, men sen jag kom in ganska snabbt. Men sen så, det är klart, det, det kom ju bara sådär. Eh, Nisse som var kapten slutade i februari 2018 på grund av eh, hjärtat. Exakt. Och då var det liksom dagen efter, här, du får den. Liksom. Mm. Men, eh, Kändes det givet för dig då? att det var din... Ja, Nej, just, just, just där och då kändes det givet, definitivt. Mm. Um, och sen så... Uh, ska säga så här, vi är många ledare i, i AIK, så att det, det är en väldigt tacksam uh, uppgift. Menar, det är inte som att jag går och spelar i division 2 och är den enda som är helst. Som utan det finns många ledare. Jag tycker att det, när man har många ledare, då kommer man också nå många spelare i laget. Så mm. att, um, bara för att man har kaptensbyten betyder det att vi inte har ledare i, i vår trupp. En, en match som sticker ut för dig, All svenska senaste tre, fyra åren. Någon som du... Som är nummer ett? Som är nummer ett. 2018, Hammarby hemma. Och, äh, det här är, ändå värre. Det är två månader kvar av, av serien och mm. det är ganska tajt i, i, i tabellen. Och äh, Efter tolv minuter så ramlar jag, för fri, jag får och får straff. Jag fintar bort målaktan, han har gått åt höger. Jag ska skjuta till vänster. Precis som eh, Rashford, Rashford, Rashford. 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 Exakt samma. Ja. Att eh, Man träffar till den med, med knölen, den, mm. går, den går ut. Uh, och Det här är liksom 50 000, vi har tagit rekord på, på, på Friends uh, uh, inför AIK-matcher. Mm. Uh, sen så andra halvlek, vi i mål. Och de fyra, och man tänker direkt att ah, jag har ställt till det här. Liksom. Men eh, sen man ser mot eh, linjedomaren, han blåser mm. offside. Det är där då känner man direkt att vet du, jag har chansen nu att ändra saker och ting. Så Under 75 minuter jag tar går på en kontring mot fyra Hammarbyspelare och mm. han passar i rätt läge, så man dundrar upp den i krysset och vi vinner 1-0. Och när man har fyllt årdagen innan också. Best. Och den där, hela den där, att det sen leder till SM-guld i året, också, det, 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 det är sent. att man, man kommer nog aldrig glömma det. Fint minne. Jag tänker, du nämnde att du, du under sin diet, när karriären är över, vad är det första du kommer att glufsa i dig? Som du har dig borta ifrån. Alltså jag har inte tänkt så långt. Mm. Jag har bara tänkt att det får komma som, det, som den vill. men Det ska vara några månader där det är verkligen så här, lugnt tempo, göra vad du vill. Det, jag, det, det har varit väldigt mycket nötande i, i 20-årsperioden. Mm. Bara, liksom, bara ta det lugnt och sen bara... Det kroppen säger, det är det du gör. Nej, nu, nu hoppas jag inte att det är datum som är nära, men du känns som en man som har struktur, plan, målmedvetenhet. Du vet exakt vilka perioder du vill fasa dig in i. Eh, när lägger du skorna på hyllan? Svårt att säga datum, men, men jag tror att man, man kommer göra det när, när kroppen säger, så här, vet mm. du, jag, jag klarar inte av det. Jag vill inte ha så här att du går på kryckor och sen ska du spela fotboll. Liksom. Nej, exakt. Utan, jag känner att vet du, det är det är dags och då kroppen kommer se säga åt det. Och sen Ett råd jag kan ge till alla fotbollsspelare det är att håll på med saker och ting utanför fotbollen ungefär två-tre till tre år innan man tror att ens karriär kommer att ta slut. Mm. För då är det lättare att se att det här var bra, det här var inte bra. Så att man inte slutar och så helt plötsligt ska man skaffa sig ett nytt liv. Det är då man ska testa på saker och ting. utan Gör det tidigare. Då är det också lätt att veta vilka saker som är, som är bra och vilka som du inte gillar. Så Vet du när du slutar, då vet du exakt vad du ska göra. Så inte det inte blir den här... Stressen. Ja, det stress, men folk blir deprimerade. Mm. Um, sen beror det på lite så här bakgrunden. Att många fotbollsspelare, oftast är det inte de som uh, börjar konversationen i ett rum. Nej. Oftast är det andra människor som börjar konversationen, sen fotbollsspelare hakar på. Exakt. När du är klar med fotbollen, det, är det går några år, mm. ingen kommer minnas dig. Mm. Um, om inte du heter Zidane, typ. Ja, om jag ska till nu, vem är vänsterback i Valencia 95? Ja. Oh, du, du har ingen aning, med, men, säkert... jo, men, men, ja, ja. men du ser honom på gatan. Och du vet, Nya generationer kommer aldrig veta vem du är. Nej. Att folk är vana med att ta bilder, autograf. Mm. Allt det här försvinner. Innan intervjun? Det, det, det sker nu, för man är fotbollsspelare. Ja. Men sen, så, du vet, och då är det väldigt viktigt att man inte identifierar sig själv som fotbollsspelare. För det kommer inte att ta slut. Utan du måste identifiera dig själv som i mitt fall då, Goito, måste jag ja, identifiera mig och klarar man inte av den övergången då är det lätt att man blir deprimerad. Så att, eh, Testa på saker innan man slutar karriären. Det finns inget bättre, lämpligare sätt än att avsluta den här intervjun på med de visdomsorden. Stort stort tack för att du ville vara med. Tack så mycket. Vi gör kanske en part two snart. Mm. Vet. Inga problem, jag är här. Jag är tack, här. tack, tack,